Har ni kul? Jag såg en bild på Qazi Mohammed här. En stort jubel till hans minne. Jag sa det tidigare och jag säger det igen. Detta är en fantastisk dag. Bashur i Kurdistan, södra Kurdistan, går mot frihet. Men vi har 3 delar av Kurdistan som fortfarande är under förtryck. Låt oss aldrig glömma dem. Så jag vill höra en stor applåd för Bakur, för Rojava och för Rojsalat. برزان استداوا دکین لهنرمند گوران بکیر که بفرمیو سرسین. Nu är det dags att bjuda upp på scen Goran, varsågoda. حیران دارم بابا دارم اوروک به هوار سرم لی چنده شدیم لی خانم لیوان حیران دارم بابا زینی خودم دارم اوروک به هوار سرم لی چنده شید رخمین خانم لیوان امن همو دارم فصل بوارن لو خودم دشته کنده نوای چیب کم گوری کم حاجی لو بایبون همی استای نبی اوف عدو سري تلي سارة دوست وأحبابي من بوي أو سارة كما قصيبة كاري من ديما من هذا الملوك تلقى من خاين درها
بجي عم قلا فارس يا وبفرو شرا بجي عم قلا فارس يا وبفرو شرا هرسان برسي وببرقن بلام هركم مدرة هرسان برسي وببرقن بلام هركم مدرة بجي عم قلا فارس يا وبفرو شرا بجي عم قلا فارس يا وبفرو شرا هرسان برسي وببرقن بلام هركم مدرة هرسان برسي وببرقن بلام هركم مدرة تفك هو هرقي دلان حور مهان ورمان شيلي هو هرقي دلان
لهجي جولي جوان لهجي جولي جوان هورمان شويني هوا هرقي دلان هورمان فرلا شي جولي جوان هورمان فرلا شي جولي جوان فرلا شي جولي جوان خبيخون يا خمي توما سيوبادي دمرا روما لا دوري استوى روما دالك راتي خمخو خونم دي تواهي توما سويل دواني ليلي بارو برخانة ساسكا خالص نازلي وشي صويل دواني يا ليلي من عشقي شيجيكم بغيان ودا هرينا بس دي ليه الله قرم جانا وخويني شيرينا سوينا جواني كهمو بيقدن كمن دلين بلي بو ريفراندوم ايوه همو بيقدن بلين بلي بو ريفراندوم بلي بو ريفراندوم بلي بو ريفراندوم بجي بشمرقة بجي كردستان بجي كركوك بجي عامد بجي هولير بجي سليماني بجي ديوك بجي قامشلو بجي عفرين بجي كرماشان هر بجين هر بين بخير زور سباس
Det är inte bara självständighet som börjar närma sig. Vi har ju ett fotbollslag som är etta i Superettan också. Dalkurd! Det trodde man inte för 10 år sedan. Men serie för serie har de vunnit och tagit sig upp. Och nu är de etta i Superettan. Håller de sig kvar där är det allsvenskan nästa år. Ett varmt jubel för Dalkurd. برزان استاج نوبي سياسة مداري كردي برز لاعبين ريدار كأندامي برلماني سويديا بو سوسيالدemokrater كانوا هاوكات نونري nätverki Söd och Kurdistan لبرلمان i Sued. Jag vill varmt bjuda upp Levin Redar till scenen, riksdagsledamot för Socialdemokraterna och representant för nätverket Sverige-Kurdistan i Sveriges riksdag. Varsågod Levin Redar. Vilken folkfest! Hej allihopa! Det känns fantastiskt kul att stå här uppe och se er alla härifrån. Mitt namn är Lawen Redar, jag är riksdagsledamot för Socialdemokraterna och företräder idag Sveriges Kurdistan-nätverk i Sveriges riksdag. Det här året är det så att det är Socialdemokraterna som har ordförandeskapet för nätverket och förra året hade Liberalerna ordförandeskapet. Det här nätverket syftar till att stärka banden mellan Sverige och Kurdistan på parlamentarisk nivå. Och det är faktiskt med stor glädje jag har fått reda på att det kurdiska parlamentet återigen har öppnats i Kurdistan. Och det här gör att vårt arbete kan förbättras, stärkas och utvecklas framåt. Ni som är här ska veta att Sveriges parlament är ett av få parlament i världen som har ett Kurdistan-nätverk. Däremot inspirerar vi andra europeiska parlament att göra detsamma. Vi behöver Kurdistan-nätverk i Norge, i Danmark, i Finland och fortsatt ner över hela Europa. Kurder har ju vänner överallt och det måste också synas i alla parlament. Så vad gör det här nätverket? Jo, vi lyfter och vi stärker kunskapen om kurder och Kurdistan här i Sverige. Vi genomför seminarier bland annat med Kurdiska riksförbundet och övriga kurdiska civilsamhället. Vi träffar andra kurdiska företrädare från alla delar av Kurdistan. Och vi driver också på så att svenska riksdagsledamöter kan driva på för kurdernas sak i sina respektive partier. Jag menar att det är bara genom långsiktigt arbete och djupgående kunskapsspridning som gör att vi som bor i andra delar av världen och vi som bor utanför Kurdistan kan stötta kurdernas kamp. Till kurdernas nackdel står inte bara Turkiet, Iran, eller centralregeringen i Bagdad och kriget Syrien. Till kurdernas nackdel står inte enbart geopolitisk maktkamp och internationell maktbalans. Till kurdernas nackdel står också en monumental kunskapsbrist om kurdernas historia som förklarar 100 år av kolonialism, uppror, krig, etnisk utrensning och statslöshet. Fler här i världen behöver höra historien om hur president Wilson drev på för 14-punktsprogrammet efter Osmanska rikets fall. Fler behöver få höra om Sykes-Picot-avtalet som drevs mellan Storbritannien och Frankrike, som innebar en kolonialisering av Mellanöstern och som lämnade kurderna rättslösa. Fler behöver få veta att kurderna redan 1920 kom in och begärde en önskan om självbestämmande till fredsförklaringen i Sèvres. Och fler behöver förstå
att det var starka politiska maktkamper som resulterade i det Lausanne-fördrag som gjorde att det aldrig blev ett land som kom att heta Kurdistan. Kampen om Kurdistan kom inte med Daesh. Den kom inte med ett instabilt Irak. Det är över 100 år kurderna har kämpat för Kurdistan. Och det är faktiskt så att i det nybildade Irak så utkämpades först en kamp mot britterna. Sen var det mot kung Faisal. Sen var det mot nationalisterna. Sen var det mot Baathpartiet. Sen var det mot Saddam Hussein. Och nu är kurderna de som ansvarar för att hela världen ska bli av med Daesh. Världen behöver se kurderna. Förstå den här kampen som är en långårig och strategisk kamp för att förstärka sina rättigheter. Det här är en historia alla behöver känna till. Frågan om självstyre kan inte reduceras till ett instabilt Irak idag. Frågan om kurdernas självbestyre och självbestämmande är och handlar om att skriva in ett nytt kapitel i historieboken som rättar till ett 100-årigt misstag. Och nu är vi här. 25 september 2017 ska det genomföras en folkomröstning. Och jag vet, det är inte många som har uttalat sitt tydliga vänskap. USA säger nej, Frankrike säger nej, Storbritannien säger nej, Iran och Turkiet säger nej. Det gjorde de för 100 år sedan och det gör de än idag. Men vi säger ja! För vi kan historien, vi vet vad det handlar om. Vi som är här, vi säger ja. Vi säger balle, vi säger är vi säger ja! Ja till referendum, ja till Serbahoi, här beji kurd, här beji Kurdistan. Spas. Tusen tack till Even Redar. Nu är det dags för en älskad artist från Rojava. Hunermendi Rojava Dalyar Babfermebo Sersen. Varsågoda. Vifta med era flaggor, kom igen! Bra! Balebochi Serbahoi! Balebochi Serbahoi! Balebochi! بله وانت بدا بخير هاتن شكال مارج بورلنجيج وربروج سكلستونا وانت بدا سر شعبا هاتن ملطي مي كردي مي روجافا قال لك فرهنا يا نا شعبي منن باكوري كردستاني روجلات كردستانا قبريتيا هر بيجي دسبيك امريز وسلافي خو جبو سروك مسعود برزاني دشين جبادي حتى كردستاني ام شبوي ناكيجي تبيجين تبيج ظهرا وام حبول بشتاتنا برا امريكا بينا برا بريطانيا بينا برا كي بينا ام كرد ببلي بيجي جوارا بلي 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 جبو كردستان بلي بيجي علي وهلداي
كرنو درابن درابن رابن داورن رابن ساري ونهلدن تبدا ونرابن ساري ونهلدن تبدا ونرابن سهرن رابن برومت رابن سربلن رابن بأومد رابن درابن رابن كرنو درابن درابن رابن داورن رابن روژا آزادی برنزی که بویا دست هر بگیری نو برادیا روژا آزادی برنزی که بویا دست هر بگیری او برادیا بيجي جوارا بيجي كردستان.
بله. سترانا داویل بیجن سترانا بجی کردستان نویدارم پبر بیجن بجی کردستان بجی کردستان بجی خاکا مهر بلند به عالمه بجی کردستان بجی کردستان بجی خاکا مهر بلند به عالمه خاکا مزیب و زیر ملت ما وکشیره خاکا مزیب و زیر ملت ما وکشیره ام کردین جی کردستان ام کردین سر بلندین ام کردین جی کردستان بجی کردستان بجی کردستان بجی خاکا مهر بلند به عالمه کردستان پر شیرینه ام تفده جیره بگورینه کردستان پر شیرینه ام تفده جیره بگورینه ام تفده پبرد بیجین بجی کادن گوا ام تفده پبرد بیجین بجی کردستان بجی کردستان بجی کردستان بجی خاکا مهر بلند به عالمه بجی کردستان بجی کردستان بجی خاکا مهر بلند به عالمه دیس اسپاش با تفدکا بجی کردستان بجی
Nu är den på. Jag tror aldrig att det har varit så här mycket människor på Medborgarplatsen någonsin. Är vi inte stolta över att vi har fyllt hela Medborgarplatsen med kurdiska flaggor? Är det inte helt fantastiskt? I varje stor stad i Kurdistan, i Bashur, så har det sett ut så här. De kurdiska färgerna har fått vaja högt. Det gör mig oerhört stolt. Min dröm är att samma scener ska utspela sig i Ahmed, i Mahabad och i Khamishlo väldigt, väldigt snart. Nu är det dags för Hajar Dohoki. Han har varit här sedan 10 på morgonen och kämpat. Han har hjälpt till jättemycket. Nu ska ni få höra på Hajar Dohoki. Varsågoda. Favorit. Denktet var. Denktet. Beşin bana bu sarı koyu. Her bir şey. Hadi. Az kışlayacağım. Şuraya peşmangal koyayım. هنگله گلی بخیراتن سرسران هاتن سرچاوان هاتن اس بناوه و همیا سلاوه لگیان پاکه همی شهیدات کم اس بناوه و این هجا کردنش در وی ولات کو جوالات خود چجارا سل نبوینه جبر هندک اگر ام لفرینه جبر کو ام مافی خود خازین Jag vill se Kurdistan i världskartan. از کردستان لجهان دناف همو خریدن کردستان دامت ود ببینم. او شعارن او که جماعت گل خویناین. Jag vill ha ett eget pass. Jag vill ha eget pass. با پاسپورت آفت لید. با امجی نوک همی کسی که من مافی خواهد بود. بله بو سر بخویه. یا هجی از بیشم از انسانه که کردستانی ما دگل چه پارتیان جینیرم لی یا ایرو که بنامالا بارزان دکه جی رز و حرمته یا مد پارزن هر بشید بنامالا بارزان و از هر بیشم پیغمبر کردان قاضی محمد آلا کردستان دای دسته مالا مصطفی نبر و ابرو دست مدام پاراستیت گل مسعود بارزانی هر بشی برای نچه ما به نچه روش جهاری کمایی مونیتورا چی هست مونیتور جهاری کمایی دنگ نایت همه دنگی شکم چی هست جهاری گفت مونیتور شریعت نابو دنگل امشیرین دشتی هوچیا شریعت نابو دنگل امشیرین دشتی هوچیا ما پیگر سوزا دای یا کردستان یا نمان ما پیگر سوزا دای یا کردستان یا نمان بشی کردستان بشید کرد و کردستان هری بشی
جمال بندوانين جابي مبريك وانا جمال بندوانين جابي مبريك وانا هتشو خرتي قنديمة دخل يوانا هتشو خرتي قنديمة دخل يوانا أنا صالة عم لبندا آزادينا بلا ملتت حمود دنیای بسالن اب کرد ایدی خلال گیرین و سیاه خبو کتشی نام کنینی گو پشمری قهرمان همراه هاتین ام هاتین پشمرگه هاتین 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 بجید کردستان كردستان حمو بالانقاذ هورا ها نشان جيهان بدات پشمرگ خوردن والله پاریزن پشمرگ خوردن والله پاریزن بچک و رفتن والله پاریزن بچک و رفتن دشمن درینن بینن هم بینن چکا هم بینن بینن هم بینن چکا هم بینن دستی پشمرگا دشمن درینن دستی پشمرگا دشمن بهرشینن هر بشی هر همون با پشمرگه اینا بشی شنگالو کبان واری کردانه اب کردستانه آقا کردانه شنگالو کبان واری کردانه ارمه و محابت واری کردانه آمد و روحان یا بر دوامه ایکت یا کردان یا بر دوامه هاتین ام هاتین پشمرگه هاتین امانی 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 امان امان ام کردین شبوی کردو کردستان آلای بر نشانی پردازیه نشانی آشتی و دیموکراتیه امانی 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 امان امان ام کردین شبو کردو کردستان آلای کرد نشانی آشتاتیه نشانی پارتی و دیموکراتیه هر بشی از به پارچه سران خو دکمت یاری بو همیا حاتم مالا بابته و امید هاتینه دنگدانه بزودرین دم از شما کردستان دنگ خودستان آخا خو بو بله ددم حاتم مالا بابته بگم حاتم مالا بابته هلا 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 نینی جان جبوی خاطرها دنگدانه هلا یارو وره یارو نینی جان Allah bir Kurdistane hele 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 nini can taca hemu alane hele yaro vere yaro Kurdistane
هر بجید پرانک سورانی ام چار نیرین ام یکی ام نه چارین ام یکی و یا نه بله بو سر بخویه جارکی تاگرهل بله بو قویتر بله بو دوباره بله بو جانه ور میدانه جانه ور میدانه روزا دکانه دیلانه جانه ور میدانه روزا دکانه دیلانه شورشه هر کس به سرخشه دیلانم شورشه هر کس به تنگ بده بو بله بو کردستانه جبوی بله بو کردستانه هر بجید کردستان از خواستم بشم اگر که ماسیک د موزیک ادامه هبت جارایی که از وان هنرمندن دلال دبینم و زور سپاس بو همیا سپاس بو ستاف کردستان 24 گوه همین زحمت بری و خدمت اولاتی دایا بشید کردستان بله بو سر بخویا کرد و کردستانی او هر زور خطره بجي Nästa talare är representant för Socialdemokraterna och även riksdagsledamot för Socialdemokraterna. Välkommen upp på scenen Serkan Köse, varsågod. Lite högre upp så, precis. Tack så mycket. Tack så mycket. Fantastiskt mycket folk och fantastisk folkfest. Och det är så härligt att stå här och se hela Medborgarplatsen fylld av Kurdistanflaggor, barn, kvinnor, ungdomar. En varm hälsning från Medborgarplatsen till Havler och till Slimanie och till er alla. Mina vänner, Serkan Köse, socialdemokrat, riksdagsledamot. Jag har en varm, hjärtlig och kamratlig hälsning från mitt parti Socialdemokraterna till er alla som är samlade här idag. Mina vänner, vi socialdemokrater är en del av det kurdiska folkets kamp. Jag vill bara att ni ska veta det. Och självklart så vill vi vara med när kurderna har folkfest. Mina vänner, vi är och alltid varit en nära allierad i samarbete för mänskliga rättigheter och demokrati för kurderna och för en fredlig och demokratisk utveckling i Kurdistan och hela regionen. Mina vänner, vi socialdemokrater anser att alla människor förtjänar att leva i fred, frihet och i trygghet. Vi anser att varje folk har rätt att bestämma över sin egen framtid. Kurdiska folket, mina vänner, för idag en hård kamp i regionen för fred, frihet, demokrati och för också alla människors lika värde.
Och därför, mina vänner, ser vi folkomröstningen som ett uttryck för hela det kurdiska folkets frihetslängtan. Mina vänner, 25 september ska kurdiska folket gå till vallokalerna och lägga sin röst för sin egen framtid. Det där röstkortet som ni och många kommer att ha, det är det starkaste vapnet som finns för demokrati, men också starkaste vapnet som innebär att kurderna äntligen får möjlighet att bestämma över sin egen framtid. Men det är också, mina vänner, en konkret demokratisk handling som kräver allt vårt stöd, som kräver också all vår respekt. Mina vänner, vi socialdemokrater stödjer kurdiska folkets demokratiska handling och rätt att bestämma över sin egen framtid. Det är inte bara att jag står här och stödjer. Sverige för också kurdiska folkets kamp på nära håll. Och vi har en god bilateral relation med Kurdistans regionala regering. Banden mellan Sverige och socialdemokratin är starka. Ett exempel på detta kan vi se att när vår utrikesminister Margot Wallström besökte Kurdistan så behövde hon bara prata svenska, för många pratade svenska i Kurdistan. Det tycker jag är häftigt. Det är otroligt häftigt att se banden mellan våra länder. Mina vänner, självklart så ska Sverige verka för en politisk lösning på konflikten. Och vi bidrar också med humanitärt stöd i regionen. När terrorsekten Daesh började sin oerhörda framhärdningar så ställde sig peshmerga och kurdiska folket upp och hade en bestämd uppfattning i kampen mot terrororganisationen och sa nej. Och vi socialdemokrater och den svenska regeringen står bakom kurdiska folket, står bakom peshmergas kamp i kampen mot terrororganisationen Daesh. Både ni och vi och kurdiska folket för en hård kamp mot terrororganisationen Daesh. Vi är måna om att fortsätta vårt samarbete med Kurdistans regionala regering och fortsätta stödja kurdiska folkets kamp mot Daesh. För tillsammans, mina vänner, kan vi bekämpa ondskan. Mina vänner, att bidra till demokratins utveckling i regionen är en av de saker som mitt parti gör för att blicka mot en ljusare framtid i Kurdistan. Vårt arbete är långsiktigt och sker både på lokal, regional och central nivå tillsammans med alla grösrötter. Där är vi väldigt stolta över. Mina vänner, jag och några av mina partivänner kommer snart att ha förmånen att åka ner till Kurdistan och för att också bevaka valet i Kurdistan. En del av vår resan är inte bara bevaka valet, en del också att bidra med utbildningsinsatser för att stärka inkluderande demokratiska strukturer som behövs i Kurdistan. Mina vänner, framgång sker genom ihärdigt, respektfullt och långsiktigt arbete. Vi kommer som sagt att vara där under folkomröstningen, och för mig som också har en kurdisk bakgrund så kommer det bli väldigt historiskt att bevittna detta, och det är jag väldigt glad och stolt över. Jag och många med mina partivänner, vi har varit i Kurdistan i olika omgångar. Själv har jag varit där i december. Jag besökte staden Sulemania. Det var en fantastisk upplevelse att för första gången landa på kurdisk mark. Och för mig, återigen med den bakgrund jag har, så var det väldigt, väldigt historiskt att se vackra Sulemania. Och en varm hälsning också till Sulemania. Mina vänner, som jag nämnde, vi stödjer kurdiska folkets kamp för sin egen framtid. Men vi har också några saker som jag vill förmedla till oss, till er alla. Jag tycker det är viktigt att folkomröstningen sker på ett korrekt och legitimt sätt. Att efter folkomröstningen så är det viktigt att det upprättas ett gott samarbete mellan Kurdistan och centralregeringen, där man genom dialog visar respekt för varandra och de många utmaningar som man tillsammans har att hantera. Men också folkomröstningens resultat är viktigt för stabilitet och långsiktighet i regionen.
men också att man stärker de demokratiska institutionerna som finns i Kurdistan. Det är väldigt viktigt för framtiden. Mina vänner, internationell solidaritet är en del av den svenska modellen och jag är väldigt stolt som socialdemokrat att Sverige har en av de första länderna bestämt sig för att bedriva en feministisk utrikespolitik. Jag ser att det finns väldigt många kvinnor här idag med fantastiska, fina, vackra kurdiska nationella dräkter. Ni är viktiga för framtiden Kurdistan. Kurdiska kvinnans roll är viktig och ni kommer att fortsätta spela en viktig roll för framtiden i Kurdistan. Mina vänner, jag vill avslutningsvis tacka er alla. Det var fantastiskt kul att vara här. Återigen, jag och mitt parti stödjer kurdiska folkets kamp. Beji, Kurd och Kurdistan, Slava, Hurmat, Ruarra och Jahamu parti Kurdistan era. Särk efter! Sådär. Först ett litet meddelande. Eskilstuna-bussarna kommer att åka alldeles strax där borta. Okej? Från Götgatan. Ni som är från Eskilstuna och måste ta den bussen, ni måste gå nu. Tyvärr. Han åker med tåg han där borta, det är bra. Okej. Nu kommer... Exakt. Nu kommer en mycket folkkär artist. Folkkär här i Sverige och i Kurdistan. Det är med stolthet jag presenterar upp på scen Darin. Varsågod! چنها سال امی کرد شاوری ام روژاکن بله بو رفرندوم بله بسر بخوی For you to call me, for you to tell me that everything's a big mistake. Waiting here in this rainfall, feeling so small. This dream was not supposed to break. I'm so sorry now for the pain I caused you. Won't you please forgive? Please. But you don't love me anymore. You don't want me anymore. There's a sign on your door. No one can see just emptiness without your love. I'm hopeless. In this cold, I'm walking aimless, feeling helpless, without a shelter from the storm. And in my heart, I miss you so much, missing your touch, and the bed that used to be so warm. I'm so sorry now
تنق تانيكي هنر تنق تانيكي دسكو تنق تانيكي هنر تنق تانيكي بدر ديلا قمي كرمي خيدبر ماميكي بدر ديلا قمي كرمي خيدبر ماميكي شواني مسد باوانم هاور دوردي شواني مسد عزيزم هاور دوردي تركي دلداري نازنين توبا من كردي تركي دلداري باوانم توبا من كردي راي دسكو تنق تانيكي هنر تنق تانيكي دسكو تنق تانيكي هنر تنق تانيكي بدر ديلا قمي كرمي خيدبر ماميكي بدر ديلا قمي كرمي خيدبر ماميكي benim beyan, yan benim beyan, teşavve beyan, yarım dayalı, gılıymış gen, akşam dayalı, gılıymış gen. Vara vara cani meneri aşkı meneri makan. Bira çavi meneri yari meneri aşkı meneri didakan. Ay gılıyım şav sen de çuana, bah la bara uçavan. Ay gılıyım şav sen de çuana, bah la bara uçavan. Ay benim beyanim, yan benim beyanim, tecavüz beyanim, yarım dayalı, gılıymış gen, iştim dayalı, gılıymış gen. أرضلي لبانا يا نشدا خرزانا أرضلي لبانا يا نشدا خرزانا أرشدا قابلي والله برزانا والله برزانا أي بينن بينن كجاوب كي بينن أي بينن بينن كجاوب كي بينن يا من دا الله قلي مشكينن يا من دا الله قلي مشكينن ويلك زانا ويلك زانا Kan jag få en varm applåd för den här unga vackra tjejen här uppe på scenen? Hon har stått och viftat med flaggan jättelänge nu. برازان ئێستاش داوا دەکەین هونەرمەند خاتوو سوزانا بەرمانی بە بفەرمێتە سەرسێن. Ärade gäster, jag har nu glädjen att få presentera upp på scen Susanna Bamerni som ska framföra sin sång. Varsågoda! روج باش كردستان روج باش وينقلك بخير هاتن فيلكمنا من بيجي معول بيجي شهيدة كردستاني بيجي برزاني وبيجي مام جلال بينجي صالياوي ام جبيرة نكن خباتوي وبهيفينا جبوي شفائي وين لك بخير هاتن ازيد چند ستراني كرمانجي جورا بيجم از هيفي ما تو حاضري
بجنوب على دياري من أجد لسوسني ليه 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 خانم خاتوني خانمي بجنوب على تياري من أجد لسوسني ليه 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 خانم ببهايا خانم كتكك هجايا لي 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 خانم هي خانم لي خانمي كتخاتوني خانمي بجنوب على دياري مينا شتلا سوسني لي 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 خانم خانم لي خانمي كتخاتوني خانمي بجنوب على دياري مينا شتلا سوسني لي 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 خانم شاود وانا ليلى بوتو مردم ليلى شاود وانا ليلى بوتو مردم ليلى خانوم انا ليلى شاود وانا ليلى
ليلى خانم أنا ليلى تعود وأنا ليلى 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 هي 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 بيجي كرد وكردستان بيجي بشمركة تعود وانا ليلى بوتو مردم ليلى تعود وانا ليلى بوتو مردم ليلى خانوم انا ليلى تعود وانا ليلى خانوم انا ليلى تعود وانا ليلى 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 هي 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 بيش كفن أمسر في رازن ملتي كردي بيش كفن أمسر في رازن ملتي كردي دي بميرن يان بمين يان جينا كردي يان بميرن دي بمين يان جينا كردي وملتي كردي وملتي كردي كردستاني برمنا لا ودهاتن كردستاني برمنا لا ودهاتن خندبان نخين رجي أخوالاتن خندبان نخين رجي أخوالاتن وملتي كردي وملتي كردي قال لك سباس بيجي كردستان بيجي كردو كردستان روجك يسرخبون آزادية ام جارك دي هفدود بينن هر شهية ما بمينه سباس باليبوچی سربخویی باليبوچی سربخویی باليبوچی برزان نوبي هنرمندي عزيز خير وملاه بفرمي سرسين. Det är nu med glädje jag presenterar Khero Meleh att framföra sin sång. Varsågod. Västeråsbussen och Eskilstunabussen åker riktigt snart, bara så att ni vet. En damväska är borttappad. Om det är någon som vet eller har sett en damväska utan ägare, snälla ta den till scenen. Tack så mycket.
الصوت. صوت دباش خلق كردستاني از وقتی و نابم استیم شعبي وحباه سلامي من جفر جسويت حطاب مهابادي حطاب كركوكي حطاب هوليري كركوك شحرمي بهم ترى روش آواش بيرا نكن زور سپاس اوی ببه ام دبیشش با رفراندوم اون دبه چه؟ اون دبه چه؟ بوسمنسکا یا قمش لکامن سلاماج رفراندوم اردشینه ام روژه والله وقوی خوش نینه سلامي من بيشمرقه هجا جابي واد راموسي علي ملتي ميا أمي بيجن دولته سرسالة وبيروز ببقلون القزهات بفرطة وبيروز ببقلون القزهات ديكي أورو مهار مهار صلاوات بيروز كلهم الجزهار رفرم نوبة بيروز كلهم الجزهار هيكنكي أوروي هر كردستان هيكنكي أوروي أبهر الويلان سر صلاوات بيروز كلهم الجزهار خلق كردستان بكنكي بخيرها هيكنكي أوروي بشي كردستان واي واي سلاف جروش آبا خامشلو عفريني كوباني بشي هلا هلا چيا ببفرو بارانا چيا ببفرو بارانا هر درمشي دومانا هر مشي دومانا كيد نافدنا بقو كيد نافدنا حمومينا شيرانا هيدا حمومينا شيرانا لكن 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 على قبلت مكان جامي تركو برجين جامي فارسا درخينان بفرو بارانا يا بفرو بارانا هر درمشي دومانا هر درمشي دومانا بشمركي مدنودانا عسكري مدنودانا همو منا شيرانا همو وانكي ميرانا كروها لكن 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 بابو برايم لكن جحار دي توزي درخن جحار دي دوما درخن جيران دنيا بفرو بارانا دنيا بفرو بارانا هر درمشي دومانا هر درمشي دومانا بشمركي ملجيانا بشمركي ملحوليري همو مينا شيرانا همو وكي ميرانا لكن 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 بابو يبراي كجوار ورا
برخن شعر ذوبن راهل راهل ور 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 أهبط نشبرقي بهار ور بيجي بيشمرقة في كردستان وي وي خمن وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة كشكا كرمانجي خوش آوازة لطيف ونازة لطيف ونازة بقو زمانة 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 عفريني زراوي صوراني شبير لك هوليري هاي خوش آوازة لطيف ونازة لطيف ونازة زمان كردي خوش آوازة لطيف ونازة لطيف ونازة زمان چه زمان چه بشي كرد وكردستان أشجابي وحماماتي دكم زور سپاس جبو أكيبا قو أفشب در باس كرن سرفرازي بشي كرد وكردستان بشي دولتا كردي Varför är det så lugnt? Var är flaggviftandet någonstans? Kom igen! Där ja! Bra! Härligt! بخوشحالی و داوا دەکەین لە هونەرمەند ئایاد حوسێن کە گۆرانی خۆی پێشکەش بکات. Därmed glädjer jag introducerar Ayad Hussein upp på scenen. Varsågod!
أربجي ايوه رباش رسایی هزی پیش مرگی بازو آسنی آتا برداری آزادی بو سر بستوجی إلتي كرديش وقلت عيشت بأمان نسايا قرباني داني طباتي خيلي سندي من ضالو ينزل وفي بمرقي نقشي نفعل شستين مجد بيصلا ولو شهيدانا وارز قاربو أم كردستانا مجد بيصلا شهيدانا أمر آزادا أو كردستانا أربجي بالي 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 بو رفراندوم داجي شهيدة هستخويني روليتو ملتي كردية يندامانتي أمرو أوتي للرشداكن بالمسكت بسرا بخويني قشيرو لك روناكو آسو بفيرو نتسو ويني فيروزي عزدي هنا بوغلو هوزي مجد بيصلاو لو شهيدانا وارز قاربو كردستانا مجد بيصلا ولو شهيدانا أو رؤازانا أو كردستانا شهيدا بخويني سوريان للريقي خبات سريان نايا وابو برزي آزادي ولاد ملتي كرديش رزقار بخويني شهيد مجد بخوري آزاد يكساني هيرات اتر داهنان بوغل شورشا دوري هنارو هول كوششا مجد بيصلا ولو شهيدانا أو رؤازانا أو كردستانا مجد بيصلا ولو شهيدانا وارز قاربو أو كردستانا مجد بيصلا ولو شهيدانا وارز قاربو أو كردستانا هربشي هربشي شيرين بهارا بهاري شادانا يا وي ببهر الجناي أخاوراي قلنا مرادا ججنو بهارو سيران خوشي گشتی فیروزا آی آی گردن آزاد آی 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 آی
أرجعنا فينا ورا ورا يا ورا ماشي بومردن رولا بمربوشيانا يا ورا شو خمسة زكية أخوراي كان كيزيا نزير زنجير قلتنا الأرزين بيوان بولا الشام آي آي لو بوزيان آي آي وزكردستانيم وقاكي هانم جيميراني شريكي دانم وزكردستانيم وقاكي هانم جيميراني شريكي دانم كاني عزيزي واري حبوني بهيا بيبا جاري درديني كاني عزيزي واري حبوني بهيا بيبا جاري درديني بشي ها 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 بشي كردستان بشي كشمرگه
هەمومان پێکڕا دەڵێین بەڵێ بەڵێ هیواداری ئینشاڵڵە سەربەخۆیی بۆ هەر چار پارچەی کوردستان ببتە وڵاتێک ئێمە قەت سوار نەبووینە یەکین هەر بژی کوردستان بژی سەربەخۆیی بژی پێشمەرگەی قارەمان سڵاو بۆ جانی شەهیدان چاوی هەمووتان ماچ دەکەم گەلێک سوپاس زۆر بەخێراتن بەڕێزان ئێستا پێتان وایە نۆبەی چێە؟ دەنگی خۆش و گەشی ڕۆژهەڵات فەرم و هونەرمەندی دەنگخۆش و بەناوبانگ کاک ناسرین Razazzi. Ärade gäster, nu är det dags för en av dagens höjdpunkter. Det är med glädje jag presenterar en av Kurdistans allra största, kag Nasrin Razazzi. Varsågoda. بخير بن همولاد ما عندنا بن وصفات
دڵۆزانم ماندوون بە چەند گۆرانیەکی شاد و هەڵپەرکێ کۆتایی پێدێنین ئەزانین چی مافی هەموو نەتەوەیە کە مافی هەموو ئینسانێکە چارەنووسی خۆی دیاری بکە کێ هەیە چ کەسێک لە میلەتی کورد چ تاکێک لە میلەتی کورد هەیە کە حەزی لە سەربەخۆیی نەبێ ساڵەهای ساڵام نەتەوەیە خەباتەکات جارێ باشووری کوردستان نزیک بە 100 ساڵە خوێن ئەڕێژێ هیوادارم ئەم ڕفراندومە فشار نەبێت بۆ سەر دەوڵەتی عێراق هیوادارم ئەم ڕفراندومە بۆ سەربەخۆیی کوردستان بێت زۆر سپاس
Tusen tack till Kagnasser. Jag tycker att vi kurder i Sverige idag har skickat ett mycket tydligt budskap till våra landsmän och landsmaninnor i Bashur Kurdistan. Att vi stöttar dem. Jag vill tacka alla dem som har frivilligt ställt upp för att göra allt det här är möjligt. Det har inte bara varit en eller två, det är hundratals människor som har involverats. Ett stort tack till DJ Kurdo. En applåd!
Kan vi skicka ett glädjevrål härifrån Medborgarplatsen till Kagmas Sodomam Jalal härifrån? 1, 2, 3, kom igen! Och nu så ska Kake Izol, ordförande för Kurdiska riksförbundet, avsluta. En varm applåd för honom också. Och tack för att ni har kommit! Vänner, kamrater, landsmän. Vi har lyckats en fantastisk dag idag. Vi har fyllt Medborgarplatsen med kurdiska färger. Tack ska ni ha. Leva Kurdistan, Biji Kurdistan. Och det här är bara början. Ni ska vara beredda för sådana aktiviteter i framtiden. Jag vill tacka alla som har varit här från alla delar av Sverige. Eldsjälar som hjälpt, alla som ställt upp och stött den här dagen, den här lyckade dagen. Tack ska ni ha. Gelek spas, Biji Kurdu Kurdistan. Jag vill tacka de båda kamraterna som ledde det här fantastiska dagen. Mardin Heja och Shukri Demir. En applåd för dem. En stark applåd. De var jätteduktiga. Tack så mycket. Vi har hittat en påse med kläder och nycklar. Någon som har tappat en påse med kläder och nycklar? Den finns här framme i scenen. Den som känner att de har tappat bort. Och den där damväskan också. Alla som vet att de inte ska använda de kurdiska flaggorna mer, som ni har plockat härifrån. Om ni vet att ni inte ska använda dem igen, får ni mer än gärna lämna dem här. Inte på marken, utan på scenen. Okej? Tack så mycket! Göteborg åker 17:30.
الو خوش براين هجا زاروك مقاطبن كذك زاروك وحمي بورا يعني نا ها بالا زاروك كيرك اود بده سوام بگیرم خیر اخو ها یک گهاج جا کو باوي کو باش بو تمام دیجی کردو تمام بيجي شبك گله خورد بو دیجی کردو بيجي هون بيجي كرد بيجي كردستان باز ببوره یک دقیقه او تمام نبود کک مردین هجا بابان چپکک گلک گرم دست گوش بو حما گلس باز به هیویداریا سرخبونا کردستانه Tusen tack för allting. Vi vill också tacka polisen. En varm applåd till polisen, både civila polisen och den uniformerade. Fantastiskt bra jobbat. Tack så mycket.